Hej och välkommen till oss här på Skattegårdens lantost. Jag heter Anneli och det här är min man. Joakim. Vi flyttade ju hit till Skattegården år 2002. Och då hade det inte varit något aktivt lantbruk här på 40 år ungefär. Och innan dess så var det ett gammaldags jordbruk. Och efter att de la av så blev marken utarrenderad fram till dess då att vi köpte gården. Jag och Joakim jobbade i båda två i Göteborg och träffades då i Partille Big Band där vi båda två spelade saxofon. Och vi kände med båda två att vi ville flytta ut på landet och starta något eget. Men vi visste inte riktigt vad det var för någonting vi ville göra. Så tittade vi ner på ostbrickan och sa, men ost, det kan man ju faktiskt göra. Och det är ju väldigt gott också dessutom. Dagen efter så ringde vi runt till olika gårdsmejerier och hörde, är det här någonting? Kan man satsa på detta? Är det något liksom som funkar? Och alla sa, ja, det är verkligen i ropet nu, starta, det kommer att gå bra. Så följde vi för den här gården då. Vi tyckte den var helt perfekt. Det var bara 5 hektar mark då, och så var det räckte för att hålla ett 70-tal getter som vi sen kom upp i. Så här startar vi vårt lilla mejeri. Nu har vi höns och myskanker och hund och katt, kanin. Vi säljer våra ägg här i gårdsbutiken. Och sen köper vi då komjölk från bygden. Vi åker till mjölkbonden här i byn ungefär en gång i veckan och hämtar hem mjölk då med våra mjölkspannar. Det är väldigt viktigt att vi kan göra en produkt som vi är nöjd och stolt över. Och så har det också alltid varit väldigt viktigt med djurhälsan, att de som levererar eller producerar vår mjölk har det bra. Så vi har ju alltid kunnat ha koll på våra getter, de har haft det bra. Och de som vi har valt nu då för mjölkbönderna, de är också jättenoga med sina djur. De får gå ute och beta. Och det är ju de gårdar som vi har köpt av är ju de som är allra närmast i området här också. Så har det ju varit väldigt viktigt för oss att kunna kombinera det här livet med familjelivet. Så barnen har ju alltid varit med här på gården. Vi tillverkar ju flertal olika ostar. Vi har Ellos Början som finns på Grand Hotel. Vi har blåmögelost. Vi har camembert eller komenbär som vi kallar den. Vi har vår fetaost, Feta Greta. Vi har en hårdost som vi kallar lantost. Vi har färskost. Aska har vi. Ja, en crottinaost med ekaska och vitmögel. Och de här säljer vi då till olika återförsäljare, till exempel restauranger, Grand Hotel naturligtvis, och grossist och sen så till andra förbipasserande. Och då har vi ju vår gårdsbutik här, dit man kan komma och handla när som helst. Mm. Och vi kan ordna som jullådor och annat då i olika storlekar efter önskemål med både ost som vi har gjort och lite andra inköpta matvaror då ifrån Västergötland. Så när man kommer hem till oss så har vi ju tidigare alltid bjudit på getfiol med olika goda röror av fetaost och så. Men är man hemma hos oss så får man ju naturligtvis alltid ostbricka med alla våra ostar.